Sitter här nu i kraftkvället. De har beställt varsin musslor här. Och... ja, klockan är väl kanske 7 eller vad kan klockan vara nu? Besoin 5. Va? 7h. Moins 5. 5 i 7? Ja. Okej. Merci. Marinière for you. Yes, please. Oh, yes. This is so nice. Thank you. Ja, det är intressant att de serverar inte med bröd. Nej, de serverar istället med att titta. Ja. Jag saltar, titta. Ja, salta på du. Det går så bra, så. Du tar kameran. Är det på? Ja. Nu har vi köttet. That's how Pia is eating them. Is it good? Very good. And French fries in enormous amounts. Kan tycka.